Kan du gissa namnet på denna vita blomma med 5 kronblad? Den passar ibland ihop med grön te och är också en av de viktigaste ingredienserna i en av de mest kända parfymerna, Chanel nummer 5. Jasmin, dessa väldoftande blommor samlas in i den sydfranska staden Grasse. Chanel slöt ett avtal med den lokala Möll-familjen som äger fälten för att få tillgång till jasminblommor. De bär vitbruna hattar som skyddar dem från medelhavssolen. Dussintals plockare samlar in fulla händer med dem. The jasmine of Grasse is probably the most important ingredient of Chanel's number 5 perfume. It is an ingredient that we've had to work hard for. I år firar parfymen sitt 100-årsjubileum, även om pandemin har gjort att firandet har blivit försenat. Men enligt familjen Möll har produktionen inte påverkats mycket av covid-19. Viruset kan leda till att vissa människor förlorar sitt smak- och luktsinne, vilket är ett stort problem för parfymörer som kallas näsor i branschen. For sure. It was a pretty peculiar year, but in many ways it was the same for me as everyone. Even though I'm a nose, we all tried not to get COVID-19. Även om de första moderna parfymerna skapades i slutet av 1800-talet har traditionen att tillverka parfymer funnits här i Grasse sedan medeltiden. Ett hantverk som har förts vidare och fulländats sedan dess. 1921 skapade modedesignern Coco Chanel sin signaturdoft som består av över ett dussin dofter. Den föredrogs av Hollywoodstjärnor som Marilyn Monroe och Audrey Hepburn, vilket fick den jasminbaserade parfymen att hamna i rampljuset.